Och så har Lukas Bergvall presenterat sig på det här sättet. För första gången i start i Allsvenskan. Det gör DK bra. Har med sig Bergvall här ute. Vad händer i mitten? Där inne finns Oliver Berg. Och Radetinac också. Fridriks semifinalen och i Allsvenskan. Dessutom vann de här i oktober. I det som var en halv guldmatch nästan. Bergvall då. Högmark. Snabb igångsättning bara då till Bergvall. Här är inte så tronggivna för Djurgårdens uppspel. Bergvall kommer i nästa sväng här då. Lukas Bergvall inväntar Elias Andersson. Väljer man att gå nu eller börjar man om? Det är den som är frågan. Inte riktigt gå i alla fall. Radetinac till Bergvall. Lukas Bergvall. Nu är det han som är på. Nu är det han som är på med armarna. Nu är vi publiken av. Bergvall bra gjort på ett tillslag. Här är just Berg då. Till Bergvall, tillbaka till Berg. Bra spelat. Och lyftningen då från Piotr Johansson. Och där kommer Bergvall! Och det är så nära att 17-åringen får göra sitt första allsvenska mål. Lukas Bergvall har presenterat sig ordentligt idag. Ja, verkligen. Superanfall. Han är med i spelet här. Och mer kan komma här. Elias Anderssons hörna med vänsterfoten. Och Bergvall igen då kan mata på. Rakt i blockande Lund. Svag passning, eller bra läst av Schiller möjligen. Bergvall. Börjar då. En mycket nära att Bergvall kan ta bollen. Inte samma riviga start på andra halvlek som vi hade den första. Han är tillbaka, Jakob Widell Zetterström, efter skadeperioden. Och det kan vara en oerhört viktig räddning för Djurgården i den här matchen. Under minuten i fotbollsmatcher. Spelarna börjar tappa lite taktiken. Frispark för Djurgården och Bergvall. Lukas Bergvall. Berg centralt. Vänster, Wikheim. Här är Wikheim. In alltså med en ny anfallare, Ola Kamara. Norrmannen. Här kommer Djurgården direkt och Edvardsen direkt. Oliver Berg. Och nu är det tuffa kamper och mycket adrenalin. Ändå gjort en väldigt bra match. Den sitter här för här. Valentinas till Lukas Bergvall. Edvardsen, han spelbar. Bergvall vänder om. Född 2006, Lukas Bergvall. Tycker det är ganska kul med fotboll, tror jag. Bor i skolan fortfarande. Ja, bra gjort. Ja, Bergvall igen och lägger ut den på det här sättet till Piotr Johansson. En ny fin aktion av Lukas Bergvall och Piotr Johansson. Samuel Gustafsson och Mikael Rygård hittar på här då. Frispark eller spelar tillbaka sen. Bra gjort, bra gjort. Också en före detta BP-spelare, precis som Lukas Bergvall och precis som Hampus Findell som finns där in till Bergvall. Och så är det Falenius igen då som spelar för Edvardsen. Några få minuter kvar. Det är ju rätt anmärkningsvärt ändå. Magnus Eriksson som verkligen har lett Djurgården de senaste åren. Han har en match tidigare den här säsongen då han fick inleda från bänk. Men nu kommer han in. Och då är det den nya stjärnan Lukas Bergvall. Stort genombrott idag. Som här sätts ut av kaptenen. I know she knows, I know she ain't the one. She calls me every name under the sun. Waste man, lazy, she's mad, she's crazy. She ain't the girl you wanna lie to, but like a fool one day.